Svenska folket behöver en förhudsundersökningskommission vars avsikt det är att exponera och avslöja lömska sionister vilka har infiltrerat det svenska samhället. Vi ser till vänster om mig fyra personer som omedelbart bör förhudskontrolleras. Och det är Simon Lindberg, Simon Holmqvist, Mikael Bindefeldt, Anders Borg. De båda Simon från NMR bör förhudsundersökas därför att de heter Simon i förnamn, vilket är ett judiskt namn. För övrigt så har båda Simon en ledande funktion inom NMR. Vidare så bör Anders Borg absolut självklart förhudskontrolleras därför att han har varit på sionistisk ordergivningsmiddag och troligtvis så är det så att Katarina Janouch, också sionist, hatar sin väninna intensivt för att hon på grund av grov svensk tv-tittande okunskap knäppt ett kort och dessutom publicerar det på sociala medier. Mannen som tänder ljuset och leder denna sionistiska ordergivningsmiddag, han är verkligen inte jude. Han är sionist och maskerar sig enbart som jude. Det är därför som det är så förbjudet och känsligt att kritisera judar i Sverige och andra länder. Därför att sionisterna använder judendomen som maskering, som politisk maskering. Och absolut så bör Mikael Bindefeldt förhudskontrolleras. Och han är en sionist, det vet vi, därför att han har genomfört sionistisk ordergivning i Israel.